Mm. Hörni, Nissa, känner det, det luktar något. Luktar gott. Mm. Jag tror en klass håller på att koka knäck där nere. Men kan ni någon sån här knäckmelodi? Nej, ni säger knäckmelodi, men jag tror nog att vi ska köra en som handlar om morotskakor, brorsan. En riktig sockerbagardisco. Nej, sockerbagardisco. Ja, som vi kan dansa till och allting. Som det svänger om. Vi kör, va? Ja, jag tycker det är en disco. Ja! Se på riktigt kakbak här som är från Jumchin. Pysselbakbord har vi tagit fram lite grejer. Vi tar först lite ägg. Sen tar man lite mjöl. Och sen tar man en näve socker. Och framförallt de viktiga morötterna. Och sen överst på allting en liten gnotta hostmedicin. Som man inte blir förkyld. Hostmedicin, va? I skålen. In i ugnen. Och efter 30 minuter. En morotskaka. Här bor i staden. Han bakar kakor den stela dagen. Han bakar stora, han bakar små, han bakar några med socker på. Och i hans fönster inga julgransaker och hästar grisar och pepparkakor. Och är du snäller så kan du få, men är du stycker så får du gå. Morotskaka! Ja! Vilken dissel! Åh, morotskaka!